Excel påminner väldigt mycket om Word, men istället för ett vitt papper så har vi ett rutnät av celler. Vi kan ha flera blad av dessa rutnät av celler och dem skapar vi på det här viset. Och vi får bort den genom att högerklicka och ta bort. Här väljer vi olika vyer. Det här är normalvyn. Vi har en sidlayout-vy så vi ser hur det printas ut. Och vi ser som en större bild hur många sidor kommer att delas upp vid en printning. Precis som i Word kan vi justera zoomningen, alltså förstoringsgraden, så här. Menyfliken Start innehåller sånt som vi behöver för att modifiera just en cell och innehållet i den. Däremot Infoga använder vi då vi vill lägga till bilder eller grafer eller sånt som inte har med en cell att göra. Så länge du modifierar en cell väljer du Start. Då du ska modifiera någonting annat så går du till Infoga. Sidlayout hör ihop med utskrift, med printningen. Formlar igen en väldigt central del av Excel. Och här kan vi alltså lägga in mångsidiga räknefunktioner som hör ihop med till exempel finans eller matematik eller text. Menyfliken Data hör då igen ihop med listor, hur vi sorterar och filtrerar och hanterar stora mängder data. Och granska igen är liksom i Word ett sätt att kommentera och redigera och diskutera tillsammans med andra ett dokument. Visa hör närmast ihop med arbetsytan, det vill säga hur det är att jobba här. Vi kan ta bort rutfältet om vi så vill.